Jag vet inte vad som hände. Jo, min väninna ringde mig på Facebook så det bröts. Moja, ska du vara med? Ska du vara med i videon? Hej Moja. Hej Moja. Aj. Det är min guldklimp. Som gör min dag lite bättre. Jag var bra. Ja. Jag hade väl egentligen inte så mycket mer att säga. Men att jag väntar på min läkare. Som jag sa tidigare. Det är ju den som har det slutgiltiga beskedet. På hur det ska bli för mig. Helt enkelt. Ja, men jag ska väl fortsätta platta mitt ovårdade, fluffiga, slitna, halvblond, gult, ja, rött hår. Så att jag blir färdig någon gång. Jag återkommer. Jag lovar att det ska inte ta lika lång tid som sist. Jag ska försöka updates liksom. Men det är inte så himla lätt när man inte riktigt vet exakt vad man ska prata om. Och ibland när man har en dålig dag så, ja, ligger man i sängen och glor bara. Men, ja, tack för att ni tittar i alla fall. Love ya.